Mattsson, Johan Larsson. Ja. Du är årets allsvenske back och en krasslig anfallare. Årets snackproblem. Alltså är det årets snackproblem? Du borde köra sån här klassisk stödkrage. Sticka ut lite grann. Jag tyckte inte att det passade med kavajen idag. Det har varit lite kämpigt. Johan, det var ju en riktigt tuff omgång igår. Borta mot Malmö i Supercupen. Hur har ni hämtat er? Nej, vi har haft trevligt idag. Vart tillsammans. Nu har vi glömt det. Alltså den där matchen var ju sån här som ingen riktigt brydde sig om innan. Men det blev ju en sjukt bra match. Hur upplevde du det från sidan, Lasse? Jag kollade inte så mycket om jag skulle vara. Nej, det var... Jag tyckte det var en bra match. Jag tyckte det var ganska orättvist faktiskt. Det kan vara så att jag är partisk, jag är inte säker. Men jag tyckte det var en ganska bra fotbollsmatch på en riktigt dålig fotbollsplan. Och det är lite spännande också med förlängning och straffar och sådär. Viktor Claesson brände ju faktiskt ett mål. Han stod på mållinjen, hade bollen där och drog den över. Ja, vart är Viktor? Han försvarar sig själv. Men vad har ni för förväntningar på kvällen då, Johan? Ja, det blir nog trevligt, eller? Det är du som får hålla i taktpinnen, ja, så det blir nog trevligt. Jag brukar dra i tåget, och det kommer jag idag med. Är det Johan som drar Älvsborgståget när det kommer till festligheter? Jag tycker att han sköter sig ganska väl där, faktiskt. Ja, det är bra. Hörrni, ha det så trevligt ikväll. Ja, tack.